Ja, Joel. Vanlig dag ikväll igen då, måndag kväll. Ja, rätt gott. Den är alltid med den där båtjävlen. Vi funderar ju på en liten resa norrut. Ja, vi har redan mer eller mindre bokat där. Vi ska åka och hämta en biljävel imorgon, förhoppningsvis en 245 som ska ta oss norrut med husvagn och takbox och hela skiten. Och fyra grisar i bilen är vi fullastat, allt ska med. Dricka starköl och äta på en och annan burkin blir nog... Ja, det är 4-5 dagar då. Ja, 4-5 dagar ska vi upp. Då, vi åker upp 4-5 dagar. Hur många mil är det vi ska åka då? Ja, vi är inte riktigt redigt överens än. Men någonstans 200-250 mil blir totalresan. Så det är ungefär 100-120 mil rätt upp i landet. Och sen blir det cirka lika långt hem då givetvis. Vi åker innan landet upp till... ja, vi är ju söken i huvudet. Vi ska se här på kartan. Han har ingen ordning på någonting här. Nej, det är lite så rumligt. Men vi åker upp någonstans, Östersund, Örnsköldsvik. Kanske om vi åker så tar vi ett redigt kraftattag och åker upp mot Umeå. Om vi tyar med. Men det beror på lite, vi blir ju ovän i bilen och allt det här som vanligt. Sen är det ju så jävla dyrt med. Kostar multum. Man har ljudar med sig. Då kör vi ju havsvägen hem ju. Ja, så kör vi ju via sjön då. Ja, via sjön då. Sjön. Vid sjön, ja. Då blir det ju typ Örnsköldsvik, Sundsvall, ner mot Stockholm då. Men är det ju Stockholm, det är ju... Oh, fan, jag nog läser, nu vänder jag upp och ner på tiden här. Ja, så det blir ju neråt någonstans där, men... ja, vi ska hämta en bil jävla imorgon som ska ta oss på resan, en 245. Schysst jävel då. Ja, en bit. God bil. Riktigt schysst. God inredning med. Ja, god in med fin inredning. Nästan rullat 40 000 mil. Så den är erfaren, den biljävlar. Vi är taggade, är vi. Husvagn ska på och allting ska med. Vi åker härifrån Arne Lönerab in måndag, tisdag nästa vecka. Någon som man har råd att tanka. Blir det. Och kanske ha med oss en och annan lite olja och... något fördelarlopp och lite sådana små skit. Om biljävlar skulle haverera då. Precis, och något reservdäck kanske vi trycker in i takluckan då, eller i bagageluckan. Så det är ju som det ska vara och allt tycker jag. Det är planerna då inför semestern. Första semesterdagen är ju för övrigt idag. Ja. Och vi festar lite som man ska göra på semestern. Priser lite starkjul och lite familjebråk. Vi har druckit en och alla familjebråkar med och med lite cola, lite någon isbit i. Och vi ska göra någon gammal kyckling här i ugnen om en stund då. Står på full värme här nu. Ja. Så det är hopp om livet är det faktiskt. Nej, det är rätt gott. Rövigt. Jag tror det blir bra detta. Ja. Tack och hej, perfekt.